57, Tripolini VP, vi har 11 stycken ekipage som är kvar bakom startbilen och de har cirka 100 meter kvar till start. Där bilen släppt fältet i V75, avslutningen invändigt startar. Favoriten är Calvin Borrell, bra, försöker att behålla ledningen. Galopp i 4, Speed Delicious. Ett Calvin Borrell till ledningen. Galopp 2, Poker Kronos på utsidan. Utvändigt ledaren då, 3, Ni talar, bra latin. Vi har där bakom i rygg på ledaren nummer 11, Next to Nancy. Diskvalificerad nummer 2, Poker Kronos, Robert Berg. Ner i tredje invändigt 5, Bar Plombier. Nummer 1, Calvin Borrell, upp till 500 meter, passeras på 10,8. Har 3, Ni talar, bra latin på utsidan. 11, Next to Nancy, i rygg på ledaren, tredje invändigt 5, Bar Plombier. Som 2 i andra spår, 6, Pantarejans. Vi har tredje utvändigt just nu för 12, Alkalizer Am. Sedan fjärde utvändigt i kön, 8, Huge Star. Tittar vi längre ner på innerspår hittar vi som 4, nummer 10, Bergshults Leffe. Fram i 50 invändigt 9, Go Green Pellini. Och allra sist på innerspår, där avslutar nu 8, Huge Star. Ledande 1, Calvin Borrell, upp till 1000 meter, följd av 11, Next to Nancy, brygg, varvet på 12,7. Tredje invändigt för 5, Bar Plombier. Fjärde invändigt 10, Bergshults Leffe. Först i andra spår en bit ner nu, 3, Ni talar, bra latin. Har bakom sig 2 utvändigt i kön då, nummer 6, Pantarejans. Sist i andra spår, nummer 12, Alkalizer Am. Näst sist på innerspår, nummer 9, Go Green Pellini. Allra sist på innen, 8, Huge Star. Ledande 1, Calvin Borrell, upp mot 1500 meter. Följd rygg av 11, Next to Nancy. 1500 på kilometertiden, 12,9. Tredje invändigt 5, Bar Plombier. Fjärde invändigt 10, Bergshults Leffe. Först i andra spår, 3, Ni talar, bra latin. Där bakom 12, Alkalizer Am. 8, Huge Star i andra spår. Näst sist invändigt 9, Go Green Pellini. Nu sist på innen, nummer 6, Pantarejans. Ganska stor spridning på fältet när vi strax centrar den sista bort till långsidan och provar nummer 12, Alkalizer Am, att avancera i tredje spår. Ut först i andra spår en bit ner, 9, Go Green Pellini. Men det är ett Calvin Borrell som leder till 2000 som passeras på 13,1. Skuggad av 11, Next to Nancy. Sedan 5, Bar Plombier, som nu går ut i andra spår. Fram i tredje invändigt och 10, Bergshults Leffe. Vi har dem i slutsvängen, drygt 400 meter ifrån mål. Nummer 1, Calvin Borrell leder. Där bakom följer 11, Next to Nancy. 5, Bar Plombier, fortsatt framåt först i andra spår. Där bakom i andra spår 9, Go Green Pellini. 12, Alkalizer Am. Men det är nummer 1, Calvin Borrell, som drar på där framme. Har längder till de övriga när vi kommer in för upplopp. Det är 200 meter kvar. Med nummer 1, Calvin Borrell i ledningen. 5, Bar Plombier tar upp jakten i andra spår. Calvin Borrell, Bar Plombier. Här kommer 10, Bergshults Leffe längst in på stretchen. 10, Bergshults Leffe ser ut att ha den bästa farten. Vi får en jätteskräll! We'll be right back.
Resultat lopp 11 V75-7, dagens dubbel 2, V55, V32, silverdivisionen försök 5 i meeting 8. Här segrade nummer 10 Bergshults Leffe och Peter Untersteiner. Två blev 1 Calvin Borrell, Konrad Lugauer, 3 blev nummer 5 Bar Plombier, Erik Adielsson, ordningsföljd 10-1-5. Segrande Bergshults Leffe är uppfödd av Stanley Ekberg tillsammans med Mylis, det samma ägarkonstellation. Det är Stanley Ekberg som tränar och Peter Untersteiner i sulken. Vi gratulerar Peter till sin tredje kuskseger på V75 idag. Han har ju också 3 tränarsegrar. Vi hälsar hela kretsen kring Bergshults Leffe hjärtligt välkomna fram till prisutdelningen i vinnarcirkeln. Och prisutdelare är Jon Walter Pedersen, sportchef på Åby Travet. Varsågoda. Här känns det som. Mr. Ekberg, du måste komma hit. Det här är din stund. Det är lite känsligt. Ja, det är det ju. Du måste bara drömma om detta ju. Han har ju varit bra här på Åby hela året. Och så nu var det ju maxklaff. De tröttar med och då. Ja, då är vi med. Bättre. Ja, Jon, det som jag säger, det går inte att smälta så här direkt, men det är första, jag har ju stået där hemma och hon har ju haft 5 avkommor som har gått, men ingen har vunnit V75. Så det är helt otroligt. Vad har du tänkt då när folk har ringt i veckan? Liksom, har du sagt att han kan vinna? Nej. Trav och galopp har bara inte ringt. Men vi tippar, så sa jag, med lite tur ska vi nog få en peng idag. Men det är ju så med hästar att man vet ju inte när de är toppform och inte. Men nu hade han ju sin bästa dag idag. Och han är 10 år om någon månad och han är i sånt här skick. Ja, men jag har tagit rätt så lugnt med han hela vägen. Men tänkte han skulle få vara med till 12-åring. Nu närmar du sig miljoner med ju. Ja, det vet jag rackarna att han gick över idag. 14 miljoner. Det är 75. Ja, men han... Nej, jag får ju inte spela som det heter. Men frugan har nog satt någon 10 i alla fall. Frugan har satt en 10. 10 på vinnare, ja. Det får hon göra. Man brukar säga att svensk travsport är världens bästa. Eller några säger det i alla fall. Och sådana här som... Stanley och den här hästen, de gör själv för namnet. Ja, men hans hästar har alltid gått bra. Jag har kört dem lite under åren då och då och han lämnar inget åt slumpen. Han har tränat hårt själv i sitt liv och det överför han på hästarna. Så de är alltid vältränade, men han kör ju med C-hästar ju. Och det är inte lätt att hävda sig på V75 då, men idag gick det. Vad tänkte du då när det stod 8, 9, 7 eller vad du gjorde på inneplan? Liksom, att min spelade loppet, du var uträknad på förhand. Ja, det var ju bara rätt ner till sargen och hoppas på ett under. Och det skedde. Hur är han att köra Bergshults Leffe? Jo, han är jättefin. Man kör han på 2 fingrar så han kan sitt jobb. Hur kändes det in på upploppet? Jo, jag satt ju fast runt sista svängen och de smackade och tjoade lite runt omkring. Och Leffe, han blev verkligen kaxig. Men det var ju långt fram till lugga. Men vi hann upp han i tid. Stort grattis. Tack. Stort grattis. Stanley Ekberg, Bergshults Leffe, vinner V75 och ger 7 rätt. Ja, 14 miljoner, lite drygt, nästan 15. Och hästen vinner alltså V75 i sin 118:e start och det är karriärens 12:e seger. Your heartbeat.
Sigrid Flering, lopp 11, V75-7, dagens dubbel 2, V55 och V3-2, silverdivisionen, försök 5, meeting 8. Här kommer vinnaren, nummer 10, Bergshults Leffe, tränad av Sten Lekberg och körd av Peter Untersteiner.